Om vi får flytta oss några år framåt så var ni i Falun båda två, tror jag då. Just det. Och då var Birgit presentatör för den här konserten. Och då hade hon skrivit Wiener Dualine med text om mig. Loa Nordualine. Och sen hade, det tror jag han skrivit i boken förresten. Exakt. Vill du höra den nu? Vad sa? Vill du höra den nu? Nej, det vill jag. Vi har nog två artister här som kan göra den. Är det sant? Åh, vad roligt. Nej, du sitter kvar. Jag sa, jag sa. Känner det. Och vi har vid flygen Joakim Nilsson. Och i stråhatten Mattias N. Bravo. Förtjusande. Vad roligt, va? Tack snälla. Tack kära vän. Underbart. Åh, vad kul. Alltså, jag tycker vi har en blivande tenor här.